När jag åker iväg och tävlar tycker jag att det är så viktigt att få undan mitt hår på inte bara ett snyggt utan också ett bekvämt sätt. Därför tänkte jag visa er nu 3 superenkla steg på hur jag sätter upp mitt hår när jag åker iväg och tävlar. Jag tänkte göra en donut idag, vilket innebär att jag får en lite rundare knut och det ser proprare ut. Det finns flera olika varianter. Jag brukar använda den här som är lite mindre för den får bättre plats under min hjälm. Jag börjar med att spraya håret för att göra det mer lättarbetat. Sen tvinnar jag båda sidor, just för att det är ett enkelt sätt att få undan håret. Och det är väldigt snyggt när du inte har hjälmen på. Sen fäster jag med hårnål och sätter på en stopp. Steg 2. Trä på donuten över topsen. Fördela håret jämnt och sen viker du över håret över donuten för att sen fästa med en snodd. Steg 3. Håret som blir över viker du in under donuten och fäster i en motsolcirkel med hårnålar. Ha gärna en spegel till hands för att se att du får bra resultat och avsluta sen med att spraya. Pricken över i sätter du på ett hårnät eller som jag i det här fallet en hårsnodd. Voila! Skicka gärna en bild så får jag se hur din blir.